Ja, mitt namn är Martin Wasberg. Jag är Manuel Fyrstam. Vi har bestämt oss för att göra en kortare gösfilm om pelagiskt prickskytte. Där filmen är gjord på tre turer. Ja. Två förra året och en det här året. Mm. Och den sista gick jävligt då. Ja, vi hade helt magiskt fiske. Och det är även den turen som täcker större delen av filmen. Ja, det gick jävligt bra. Ja, men nu kör vi. Yes. Kom igen. Slim hade fucka 99. 190 va? Ja. Ja. Golden Mindo. Alla limmade, är det mitt verk eller? Det är ju du som har på. Som vanligt. Där nu. Stå still. Du inte riktigt brukar mena att det är för nära. Nej, jag bara... Jag kommer. Där. Vilken fisk. Det är bra ting. Det är jag. Nice. Känns bra. Viva. Han plockar lina så inåt helvete. Nice. Tacka David. Jävla sjuk krusning alltså. Ja. Good catch. On the Biva jig. Femma i alla fall. Ja, det tror jag. Whoop. Ja, snygg. Vänta. Oh, vad tror vi den här vägen då? Femma. Ska ta snabb bilder. Nu vill jag att du släpper. Nej, den här tror jag inte. Skit i den, eller? Så liten är den. Ja, den är inte det. Inget skitobjekt. Så den blir en ganska stadig prick på den strukturen.
Kanske en halv fisk. Ja. Det är bara ett huvud som simmar omkring. Jävlar. Livsfarligt. Nu är det bra. Tidigare var det fan inte ett bra eko alltså. Den har sett den. Den här klipper. 1000%. Nej, det kan jag. Jag gjorde för mycket. Ja. Sorry mate. I lost you. Nu hade jag tagit den här. Tappa från min sida. Sorry guys. Ja men du ser ju. Ibland. Jag har förlorat färd. Du förlorade själen. Nej, det är för jävligt. Livet är som en dans. I helvetet. Vi går vidare i livet, grabbar. Nu! Här, snyggt! Snyggt! Ja, bra fisk! Ska jag hjälpa dig eller? Det blir vad jigg. Snyggt! Ursäkta. Jag fortsätter filma. Ja då, det är lugnt. Fan, jag vill inte ens veta hur stor den var innan den, vi hade, den som var uppe liksom, toucha. Fy fan. Det är Manel i tailparadiset. Snyggt. That we like. Okej, okay. Krok av kroket. Yes, box. Stop the movie. We're all falling and we need a place to hide. A safe place somewhere in the woods we can start a fire. All we know is what will be our home. We will stay until the break of dawn. Får du upp den eller? Där den ligger, där just då. Den grabben. Ja. 6 och 1. Du behöver inte ta någon längd va? Stadig, nej. Jävligt fin alltså. Riktigt fin fisk alltså. Inte lek den, bra ryggbredd också. Bra att du släpper på den här sidan. Leave.
let's see what. Multirush, en bit upp. Där ja. Helt jävla fart. Va? De är inte tuffa alltså. Nu är det en ny där, ser du? Ja. Den där kommer ju. Ta upp den. Pike. Ja, det jag vet. Ja, det är det. Picke, stal. Den stall den! Oh. Snyggt! Vilket hugg på det. Ja! Nu har vi hittat dörren. Vit biva. Vi skakar ju symbios med gösen. Det är därför de hugger. Fin. Fyra. Tre. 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 Bra ryggbredd. Ja. Okej. Släpp release the power. Det här är nu bra träff. Ja, nu är det ner. Koncentrera på det där du. Det känns inte som att den här så sett den här liksom. Eller? Nej, nej. Där. Nu. Ni missade betet. Där! Jag gillar att du missade betet i början. Du såg att den... Ja, jag såg. Bra gäss i alla fall. Femma, fyra. This type of period. In this type. Vad händer då? Det är lite småblind den här killen. Det kan ju vara därför jag missade. Ja, du missade hela. Tailen igång. Yeah! Motherfucker. In this type of area. Okej, så. Nobody knows. Oh! Smash. And we leave it all behind. Can't you see, we need some time, and we all sit around the fire, we feel a little warmer now, and we all sit around the fire, we feel so much better now,
ordentligt spännande. Ja! Yes! Jävligt! Yes! Gästa. 6 plus. Ja, det är my life! 7. Ja. 6, 86. Och bara 86 centimeter. Sjukt fin fisk. Så jävla klump alltså. Kolla den här ryggbredden, det är helt sjukt fin. Sjukt fin gös. Vi bara gick. Jag släpper den här och så får du komma ner där. Och det tog en stund innan den... Innan jag såg giggen, ja. Innan jag såg giggen, ja. Innan den var... Eller att den bestämde sig. När den väl gick upp, då var det liksom ingen snack. Oj, ramlar lite skit. Ah, den är kopiös. Fy fan vad snygg den är alltså. Vilken jävla stridsvagn alltså. Bara... Vit biva gick. Ja, nu får du släppa den här igen, för nu... Ja, jag vet. Nu börjar batterierna till slut. Den här funkar fan alltid alltså. Snyggt. King Kong. Ja, vi var ju tvungna att backa upp på den. Och backa upp på den? Ja, vi fick ju inte in den. Okej. Okay. Men shit i helvete. Är det så jävla tunga när de är så stora? Ja. Den här 8-2. Kom nu. Där var vi också tvungna att backa upp. Hade den någon ryggbredd då? Ja, det var ju därför den vägde upp. Nu kan det inte bli bättre bild. Nej. Den är bättre träff. Och den har inte sett den än, tror jag. Du vet, det var först när jag gick nära den. Jag gick ju ner fan, var sjukt nära den när jag klippte. Ja, det känns att det är sett. Ja. Nu! Bra fisk! Släppet efter en på strax under 7. Nu står man och drillar en bra fisk igen. Ja, den här är bra. Vad vill du? Känner du? Ja, jag fortsätter drilla. Så jävla sjukt. Samma gick. Akta motorn nu. Ja, det är pike 10 typ. Åh! Bonus, grisgädd. Är du besviken? Både och. Det är en jävligt fin gädda, alltså det är en riktig... Oj, den är riktigt fin alltså. Ja, det är bra höjd på. Klarar du själv eller? Jag tror det. Säg till annars. Snyggt! Thank you, my lady. Lady Sansa. Ja, den här är... Det här är ju... Den är så bra ryggbredd. Ja, jag tror inte den är... Jag tror inte den är över 9. Ja, en 8 är det ju. Det tror jag. 7-5, 8 kanske. Vi får se snart. Vi väger. Ja, det gör vi. Och lite foton. Jag vill bara hålla upp den en gång så ska vi se magen. Ibland är det kul också med bonusar. Den har klippt någon
form av, det måste vara en brax. Så att, ja. En åtta. Och släppet innan en gös på strax under 7. Kul, samma jigg, biva, kritvit. Okej, nu rockar vi. Nu rockar vi, tar vi en till. Nu är vi in i ett mode, nu är vi in i ett mode. Nu knäcker vi en bärs. Nu ska jag bara göra så här. Oh, hej. Sådär ja. 6 och 3. Här har en 6 och 3, nyfångad. Tog en Nitro Lightning. I vilken längd? 190 va? Nej, 25-an. 25-an. Ja, den längsta. Den här. Yes. Och det var en jävla stund vi fiskade på den innan den klippte. Ja, den ville inte. Men vi har regn och åska. Så att, emellanåt ja. Så att ja, emellanåt. Det har varit jävligt segt. De är lite halvtjuriga. Ja. Och så tog vi den med ett gunki jammaspö upp till 80 gram. Det funkar skitbra idag. Ja, vi har ju ett gäng 6-plusser nu. Så att... Ja, det här var 50 över 6 idag. Ja, och en topp på 9. Topp på 9, helt sjukt. Och den klippte ju, den har vi redan visat, den klippte en vit biva. Ja, typ den här med rassel i. Precis, och den försvann. Ja. Vi fiskar mestadels med Vita Riggle och Biva idag. Ja, precis. De tidigare turerna, som också är med i filmen, de har vi, då har vi kört jäkligt mycket med... Nitro Lightning. Ja, 6.35, Nitro Lightning, Slim. Det är dags att lägga tillbaka den lilla killen. Storlek? På... 7 tum. 88 centimeter. 88 centimeter. Tog en meter under ytan. Så jävla bra alltså. Nu måste jag torka av hela jävla kameran. Nice. Ja, batteriet är när som helst slut så vi kör det här lite fort. 6 och 3. Släpper vi tillbaka den då? Yes. Hoppas hon mår bra. Kolla vilken rygg. Ja, det är så sjukt fin kondition. Den har sett den. Ja. Ja manne, vad har du gjort nu då? Ja. 6 och 9, drömgös. Vänta. Så. På biva. Hur lång var den då? 87 centimeter. Ja, och jävla fett massa. Nya spöt fick man. Visa buken lite fort igen. Ja, nya spöt ja. Den är riktigt fin alltså. Tog som en jävla dröm. Ja, bra jävla hugg, steg direkt. Nej, den var ganska försiktig i stigningen ändå väl. Och sen ja, men när den väl kom stenhårt upp, jävla hugg alltså. Ja, den är så jävla fin. Jag ska få simma tillbaka nu den här lilla killen. Tjejen, damen. Ja. Jag tror inte det är någon konstighet med den här. Så där nu, fint. Där, ja. Vilken jävla padda alltså. Ja, den här är fin alltså. Jag sa det är den här vi kom för. Bara kasta på den här biva-jiggen så är det klart. Lite rassel. Där är jag. Och den var plockad. Jag fick inte med mothugget där men det var ju lite sin. Jävlar vad det sprutar lina. Jag ser den där nere, den på 8 meter.
så jag kan inte svara om den här eliten. Ja. Den här är nästan... Den är tung alltså. Det är jävla. Det är ju ändå ett 80 gram spör där. Ska jag göra mig beredd på hova? Ja. Ja, den börjar bli 2 meter, 1,5 kvar. Oj, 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 den är större jas. Ah, han tar en större jas! Det är helt sjukt! Han tar en större! Det är större! Det är inte okej! Den är större! Ja, det är fucking shit alltså. Ja. 9.01 med Ikea-kasse, så 80 gram bort på det. Några får säga, det är lilla kassen också. Ja, 40 gram under 9 kilo. Och 94 centimeter. Ja. Vilket och, jävla fett alltså. Så jävla fin alltså. Tog på. Biva. Biva, vit. Oj. Det är så jävla, vilken gös alltså. Ja. Helt otroligt. Ja, den är så jävla fin. Man har tur, man guidar upp den här. Går in och... Snor mig. Levererar. Jävla gös. Ja. Och den här ryggen, det är helt sjukt. Det gick jävligt fint att drilla den där på gunkispöt där. Ja, jammaspöt. Jävligt bra. Gick att sätta press. Stod perfekt på 7 meter. Det tog en stund innan jag såg giggen. Ja. Men när jag väl såg, det gick ganska lugnt upp då. Så gjorde jag några knyck. Ja. Och då small det. Då kom man. Nu får du släppa den här även innan batterier där. Kom igen nu baby. Gå och lek. Eller ät upp det eller vad du ska göra. Känn nackknäcket. Knoppplonka. Fan vad är det där för? Vi kör knogen. Now, if we change it, you'll know.